Alltså, det... Ja, ah, men... Ja, det var ju tur att jag föll här och inte när tåget kom, liksom. Tänk om jag hade blivit helt... Alltså, ja... Åh! Men upp, tack. Ja, men äckelstämmen i det här spelet. Jag kan inte ens hoppa upp här nu. Ju himmel, mamma. Rädda mig. Men kliv upp då, kvinna. Jaha. Ja, ni kunde ju sagt att det var grunt. Åh nej! Läpp då! Ja, hallå! Ja, men det var väl självaste... Va? Åh! Jag hade kunnat få den tappen om det var från den himla bajskorven. Eller, alltså jag blir så arg! Va? Du kan ju titta på vad... Åh, jag kan inte prata! Alltså, åh, jag hatar dig! Alltså! Nej! Alltså, han ska komma och förstörde hela min ult! Jag är så arg! Jag hatar han! Jag vill ta min mus och så vill jag bara... Ah! Vilken värsta blick! Också nu. Hallå? Ursäkta mig, du som går här. Jag ska bara försöka välta upp min traktor igen. Alltså, jag... Åh, vad är det som händer nu? Nu missar jag någonting här borta för att jag står och... Nej! Vad menar ni att ni lämnar mig här utanför? Och så släpper vi. Släpp då. För tusan. Jaha, nu ska jag plötsligt få med mig två balar. Alltså... Släpp då! För tusan. Alltså, min traktor sitter fast. Nu... Släpp! Tack!